ist meine Nummer 1, 2, 3. Do we need to watch all the clips? Tackar, tackar. Hej, hej. Är det något han inte kan? That's a banan, melon, kiwi och citrona. Var ju tvungen till att filma klart. Albin stod ju där och hoppade. Och... Nej, det får du skylla på kameramannen. Ja. Är det första avsnittet, eller? Ja, yeah, you should be. Thank you. Thank you. Hallå, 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 hallå. Jag fick mig veta om jag var dålig också. Det är bara... You've been accepted to Hogwarts. Yeah. Yes! Vignett. Vignett. Satt en vignett. Är det vignetten? Så dåligt. Ja, det är så korrupt där alltså. Fjäska ju bara. Folk kommer se igenom den här, ja. Så här no ad ad grejen alltså. Ja. Finns en kod som heter Lucas, det är 20% på den. Om ni lägger in det på Lagerhaus. Dessutom så har vi 20% rabatt på alla replikor just idag med rabattkoden Victor med C20. Spelar vi in av sig fortfarande? Eller, ja, det gör vi. Ja, men jag går iväg idag så kan vi prata sen. Okej, ja. Ja, tack Adam. Det var det. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Tack. Tackar, tackar. Ha en bra timpenning. Ni där hemma tills nästa gång. God jul.